fira vår förening som fyller 70 år i år. Och vi tyckte att det finns inget bättre sätt att göra det än att svettas ordentligt. Så det var egentligen vad vi tänkte göra den här förmiddagen. Och ha roligt tillsammans, prova lite nya pass. Vi kommer erbjuda. Först kommer vi köra igång med Robin, och det är kanske många som har gjort det förut, men inte när Mikaela kommer köra igång här med sitt pass. Jag tror att det var allt som skulle bli ordnat. Så vi kör igång med tänket. Är du med? Thank you.
Gracias.